Ja, då var vi återigen tillbaka med den här lilla serien som vi har valt att kalla Lär känna sittspelaren. Dagens sittspelare är Staffan Hedbäck. Första frågan, den ligger så här. Chips eller godis? Ja, ta någon godis. Sola eller bada? Sola. Favoritprogram? Favoritprogram? Ja, favoritfilm kan jag ta. Gudfadern. Favoritmat? Jag älskar carbonara, köper du? Sol eller vintersemester? Absolut sol. Favoritserie? Oh, den är svåra. Ja du, ska du dra en klassiker som Vänner? Hemmakväll eller utekväll? En hemmakväll. Hur lång är du? Ja du, 1,82. Vem ser du upp till? Ja, det ser ut som min pappa. Han har också spelat fotboll tidigare. Om du får välja en sak med dig själv att förändra, vad skulle det då? Ja, det kunde bli lite snabbare fotbollsplan. Tack. Tack så mycket.